Man får inte härja hur man vill på fornminnesplatser inte. Vem har sagt det? Länsstyrelsen? Ja, länsstyrelsen. De ser inte gärna att vi härjar fritt på fornminnesplatser. Och sen när började fria bönder bry sig om vad länsstyrelsen säger? Va? Tror ni han hittat Lyngväs? Jag beskrev vägen innan ni kom. Vad är det som händer? Det var du som sa att vi skulle få gå här som fornminnen. Så jag hittade på något som var äldre än vi. Vad är det då? Yngves gamla husgrund. Man säger att Eriksson har börjat på sälja mattor. Ja, det var bara sidan om. Folk är inte kloka nu, de har semester. Det är synd och skam att lura folk. Men sälj gärna mina med. Det finns ju plast. Ja, det var det vi sa också, men det är precis som de inte gillar plast. Folk tycker om gammalt skräp. Får man mäta i sjön? Ja, det går väl för sig. Jättefint. Då kanske man kan låna en spade och gräva upp en mask. Och sen om det finns några gamla metspön som man kunde få låna, det vore toppen. Jag ska leta rätt på några maskotten. Jag vet var de finns. Ja. Toppen, toppen. Det här fornminnet. Vad är det för skoj? Ja, vadå? Det är ju ett vanligt fornminne, Yngve Frejs grav. Nej, det är det inte alls det. Det är en gammal husgrund. Så. Ja, kanske det. Den här Yngve Frej, har han funnits? Eller är det ett skämt det också? Nej, visst har han funnits. Eriksson här, han minns honom. Jag var ju bara 5 år när han dog. Det var en gammal elak knäck. Jag minns ju hans kärring, Josefa. Nej, jag ska nog ta ner den där skylten. Nej, du ska inte ta ner någon skylt, skomakare. Tvärtom, du ska skriva på hur långt det är till fornminnet. Och sen, där nere vid graven, där ska du sätta upp en liten beskrivning så här. Och där ska stå någonting i den här stilen. Här vilar sedan urminnes tider Yngve Frej, krigare och drott. Josefa vårdade honom. Det blir fint sen. Nej, skylten ska nog ner. Nej, jag menar allvar. Vad vi behöver som bor här i skogen. Jag bor ju jag här också. Fast jag bor i husvagn här nere vid sjön. Det är ett fornminne. Vi behöver det. En man att minnas. En grav att vårda. Vem tror i våra dagar längre älskar Yngve Frej? Jaha, det här är Anita. Det är hon som gillar näckrosen. Möt 3 fria män. Intendenter i vår nybildade fanklubb. Yngve Frejs vänner. Ta fram några bärs här. Vi måste tänka lite grann. Får man fiska här? Ja, det får man. Men man får inte kasta, bara mäta.
Ja, ska man mäta här så måste man ju ha en båt. Ja, det är sund och riktig jakthållelse. Det bör man nog ha. En båt och en rejäl sån också. Du har tur nu. Vi har båt här. Vänta, ska vi se. Ja. Har du spadarna? Varsågod. Ja. För 10 spänn får du hyra rodbåten. 10 spänn? Ja, visst. Och för 5 spänn. För 5 spänn. Får hyra 2 eleganta metspön med korkflöten och en hel burk nyplockade färska friska maskar. Det blir 15 spänn tillsammans. Mycket nöje. Förskottsbetalning kör vi med på landsbygden. Tur med vädret kan man säga. Tack för hjälpen. Fint. Varsågod. Då går vi ombord då. Lycka till. Gå försiktigt här nu, Magnus, så inte rasar i vattnet. Vilka stenar här inne. Måste vi ut på sånt här inländer. Han är lösa. Folk är inte kloka längre. Förut idag sålde vi ett gammalt år. Ett gammalt vad då för något? Ett skaft till en lia. Hur fan vet du vad år vi är? Bara veta. Jag är också från landet. Du är inte från stan. Va? Du är från landet. Från skogen. Va? Jaha, det är kanske därför du känner dig hemma här då. Det finns ingen som känner sig hemma i skogen. Mår inte farbror bra? Jag är lite yr. Jag blir lite yr ibland. Är frun verkligen från landet? Ja, fast längre norrifrån. Hade ni många djur? Tre kor. Har de kommit ihop som någonting där ute? Nu ror han som en vansinnig hitåt. Vilket härligt gäng. Det påminner mig om att han glömde betala 2 spänn i parkeringsavgift. Ska de det? Ja, de står ju här uppe med bilen. Nej, då vill inte jag vara med. Elna väntar. Tack för idag. Imorgon tar vi och fixar till skylten, va? Jag vet inte riktigt.
inte vad jag ska ta mig för. Du hittar nog på något bara du får vara frisk. Frisk? Varför skulle jag bli sjuk då? Nu spår du bara olycka du. Men Eriksson ser inte kry ut. Nej. Det enda jag har hört att han klagar över det att han har lite ont. Han har lite ont av löständerna. De har han inte vansar vid. Nej. Och inte kommer han att göra det heller. Han hade dem i hela dagen igår. Bara för att det sprang så mycket folk här. Mm. Se, vad skulle de till Yngves gamla huskund grund att göra? Ja, det vet jag fan. Folk har semester. Ja. De tror det är något fornminne. Jag satt upp en skylt vid landsvägen. Vad då för skylt? Skylt! Vanlig skylt. Så folk ska se var de är någonstans. Det är mycket folk nu på vägarna. I semestertider. Men den är inte riktig än. Den ska stå hur långt det är. Det ska stå hur långt det är hit. Det sa Pettersson. Han är husvagnen. Han har en flicka med sig här. En tjej. Men jag tror inte de är gifta. Nej. Såg hon slarvig ut? Nej. Ja, han ser så red och snygg ut. Ja, det ser väl hon slarvig ut. Hon hade ju bad. Sån här. Badkappa på sig. Hon hade badkappa på sig. Så visste hon vad ett orr var. Ja. Hon vet nog fan vad en rubank är också. Ja, hon är inte bortkommen på det viset hon inte. Hon är norrifrån. Hon vet nog fan vad en rubank är. Men det vet inte Pettersson. Nej, jag kan då svära på att Pettersson inte vet vad rubank är. Ett orv. Ja, det visste han då rakt inte vad det var för någonting. Men gifta det är de inte. Men de andra, de var gifta. Vilka andra? De som lånar ökan. Han lånar ut ökan. Och de betalar 10 kronor. Folk är inte kloka. Han är väl fotograf. Vem? Pettersson. Han med husvagnen. Fotograf. Fotografera fruntimmer. Det var det han skulle ha honom till. Det var det han skulle använda honom till. Men de är inte gifta inte. Det kan väl inte oroa dig? Nej. Det oroade mig inte. Men det är inte rätt. Han sa att jag skulle måla på skylten hur långt det är. Hur långt det är hit? Nej. Till minnet. Graven. Ja. Är det påstryken? Det är ditt fel alltihop. Var du som sa att vi skulle få gå här som fornminnen. Inte ville jag gå här som någon fornminne så jag hittar på någonting som var äldre än vi själva. Måste jag ju rita på skylten hur långt det är till Yngves. Varför det? Ja, annars blir det inte rätt, det sa Pettersson. Han med husvagnen. Hur fan kan man leva på fotografera fruntimmer? Nej, det är inte möjligt. Men betalt, det kan han ta. Han tog 5 kronor för en burkmask som Öhman hade krafts upp. Han tog betalt för masken av dem som lånade ökan. Tog ni betalt? Ja. Nej, det vi inte. Nej, han, Pettersson.
Pettersson, han tar betalt. Han tar betalt för allting. Oj, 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 oj. Han tog 2 kronor för att de skulle få ställa bilen nere vid Sjöstrand. Men då gick vi därifrån. Det var nog då som Eriksson vart lite yr. Han ser inte riktigt kry ut. Ja, nog är han så lik. Han blev bara lite yr igår. Det kom så mycket folk till graven. Vilken grav? Yngves. Yngves som ligger vid graven. Det är vårat fornminne. Hur mycket fick Eriksson för trasmattorna? 10 kronor metern. Nej, nu kommer han. Jag går till verkstaden, ja. Tjena, skomakaren. Jag ska åka in till stan nu. Så jag tänkte höra om det är någonting ni behöver. Ska du till stan? Nu? Ja visst. Anita och jag tänkte ta en sväng in till stan här. Och tänkte jag, är det någonting du behöver så kan vi greja det. Nej. Ja, jag ska fråga Elna. Är det något du behöver? Han ska till stan. Vi ska inte ha någonting. Nej, hon behöver inget. Men om du har vägarna förbi bolaget så kan du ju köpa ut en halvflaska brännvin. En halvflaska? Hel. En hela? Ja. Ta på dig någonting här. Vi ska in till stan. Vad ska vi göra i stan? Ska se oss omkring. Ska vi köpa mat och brännvin till gubben. Det är bäst du tar på dig någonting här. Men du är rolig. Sen när blev du pryd? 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 Jag är inte pryd. Jag är skraj. När jag stod där ute och lyssnade på allt prasslande och rasslande och susande, då blev jag skrämd. Självskrämd.
Hästar kan skrämma sig själva, det har jag läst. Nej då. Jag skulle ta mig fan inte våga bo här en vinter. Var inte jag heller. Du sa ju att du var från landet. Ja, just därför. Där jag kommer från är ännu större skogar än här. Vi är också en sån där sjö. En kall, svart, djup sjö. När jag växte upp så hade vi 4 kor. Morsan skötte gården. Varför farsan dog. Samma år som jag föddes. Han körde mjölkbilen. Han blev gengasförgiftad. Nyårsafton. Jag stack till Stockholm så fort jag hade slutat skolan. Alla som kunde de stack. Från skogarna där jag bodde. Morsan gick i sjön. Det låter ju som värmlänningarna. Ni från landet är inte riktigt kloka, tror jag. Morsan gick i sjön. Morsan går inte i sjön utan vidare. Min gjorde det. Ja, det vill jag inte ha reda på. Du frågar ju. Jag frågar bara varför du inte vågar bo här en vinter. Jag känner igen gubbarna. Jag känner igen deras ögon. De är överflödiga. De känner att de är överflödiga. De har klart för sig att allt de har gjort är till ingen nytta. Jag vill inte lära känna fler människor som knäckt sig själva på gamla åkrar som har vuxit igen om 15 år. Var det därför din morsa gick i själv? Nej. Var inte därför. Jag känner igen gubbarna. Ja, men de är inte helt knäckta, alltså. Det gör man inte. Kan man uppfinna ett fornminne, då är man inte helt knäckt. Den saken är klar. Ser inte ut som du kom från landet, Anita. Ja, jag skäms inte. Jag menar inte att du ska skämmas. Jag menar bara vad så. Varför ser du inte ut som du kom från landet? De flesta tjejer du känner, Nisse, de vet mer om kor, laggårdar och skogar än vad du har en aning om. Så du tror att alla våra vackra, världsberömda kvinnor, de är våldtagna av snusiga bonddrängar?
kunde ta och slipa de här. Jag behöver inte slipa. Jag tänker inte företa mig något onödigt, inte. Du får väl göra som alla andra då. Vadå? Ta semester. Semester? Man kan inte ta semester när man inte har något arbete. Det har gått bra. Ja, det har gått bra. Allting är med. Det var ganska tomt i stan, tycker jag. Alltså? Ja, vi såg inte många människor inte. Nej, de har väl semester i stan nu. Men de håller väl på med slotten som värst, nere i byn. Nej, inte vad jag kunde se. Skulle vi ta oss en sup på en sockerbit? Ja, kanske det. Det var en sån här du ville ha, va? Jaha, ja. Det är rätta märket det. Fast idag tänkte jag att jag skulle bjuda sig. Så jag köpte en sån här med båtar på. Man tackar. Ja, du dricker ju sån. Ja, det tycker jag. Bäst du sköter flaskan då. Ja. Spar vi den här då. De kommande prövningar. Ja, frun, hon vill väl ha sött. Vi var och tittade på den där, på Yngve Freys riktiga grav. På kyrkogården. Jaha. Vad helvete vad han blev gammal nu. Alltså? Ja. Han var född... Han var född 1799 och dog 1901. Det var salt gjort. Ja. Ja, Eriksson minns den ju. Ja, så 1799. 1901. Ja, han blev 102 år då. Skål.